idén med dansen föddes i att dans är ju djupt rotat i oss. Det är något som händer när vi dansar. Ganska direkt så slukas man ju upp av dansens magi och att man blir närvarande i den. Man skapar en gemenskap, närhet. Och vi kände att ska vi göra någonting om självmord som är ett komplext ämne så vill vi göra det med någon form av lätthet och någon form av glädje ändå om vi ska engagera våra elever. Och våra ettor som är de som dansar, de börjar på en ny skola, ska hitta sin plats i klassen och vi kände att dans kommer bli perfekt här. Det kommer skapa en gemenskap, det kommer fånga eleverna och skapa en vi-känsla både i klassen men också för hela skolan. Så där växte idén för att vi skulle dansa och göra någonting kring självmord. Jag tycker att det har blivit lättare att öppna upp sig och mycket efter den här dansen för att det känns lite mer äkta att prata om och det känns lite mer accepterat än vad det var innan. För när man lyfter sådana här viktiga frågor och när vi som skola arbetar med det så mycket så blir det enklare för eleverna tror jag att faktiskt öppna upp sig och ja, men berätta hur alla känner. All of the days out, all of the days out on the run. And I can't go back, and I can't go back. Jag tycker att dansen är viktig för att den visar att vi är här i kampen mot självmord och att det är en av de största dödsorsakerna för folk i vår ålder. Dans är ju magiskt. Alltså, även om man kan ha motstånd till det i början så kan man ändå känna nej, men det här är fantastiskt, shit vad roligt, det här gjorde vi ihop, det här skapade vi ihop. Så häftigt det blev för oss när vi gjorde det. Om jag har en kompis eller jag själv mår dåligt så hade jag vänt mig antingen till en lärare, till exempel Erik, eller till skolkuratorer som finns på skolan eller någon vuxen som man vet att man kan lita på.